Hallå, hallå allihopa och välkommen till en helt ny video. I dagens video ska vi se upp fem stycken säkra, alltså så här hemliga ingångar. Så vill ni se det så stanna kvar och kika på det. Kim ska gå här förresten och här ser ni den första. Denna kan ni bygga på helt olika sätt om ni vill det. Ni kan använda spak om ni vill det och sådär liksom, det är inga problem. Det här är bara liksom avstängning, stängning liksom, så att det, liksom, det fungerar på det sättet. Så liksom en knapp gör bara som det fungerar som en spak till exempel. Det, trycker ni på exempel den här knappen här så kan ni inte trycka på den igen för det händer ingenting. Och det ni ska se här nu. Att nu åker allting i där. Det är liksom desto mer item lägger i här, desto längre tid tar det för den här att agera. Så att ja. Så ni gör så här nu, då kommer ni se på den. Alltså nu ser ni att det är en trappa. Trycker ni på den här nu. Då händer det så här. Trapporna kommer åka ner. Där. Och golvet åker ut. Alltså liksom ni kan ha liksom, om ni har till exempel att det golvet är här. Så kan ni ha liksom en sån här säker grej. Så att det åker ut så att det bildas en trappa istället. Så du kan gå ner till din second base i ditt hus till exempel. Och den är väldigt simpelt byggd. Som ni ser här så är det liksom bara sätta en sån här på 3 ticks ner till de här pistolen. Och vidare från här så går ni vidare ner till en sån. Som är ställd på 4 ticks och den ställd på 2 ticks. Och in ner samma sak till de här på den sidan. Det är för liksom ska fungera liksom, för den här måste vara olika snabb. Beroende på om den ska upp eller ner. Nästan så här. Sätt in en där på en tick. Och en där på 4 tick. Redstone dust. In två stycken på 4 tick. Och sen liksom en redstone dust där. Och där. Och sen liksom en sån torches där. Sen släcks liksom så den avstängd när han kommer upp. Och vill ni ha en sån här så är det så här ni bygger den. Det kan ni se som en tutorial. Sätt alltid en comparator. En emellan. Och sätter ni till exempel 45 stycken item i den här. Då kommer det ta längre tid och då kan ni använda det, sätta den där istället och ha två stycken dust emellan. Så att då sen sätta den på 4x eller hur ni vill, beroende på hur snabbt ni vill att den ska gå dit. Men jag tycker, för att om ni ser här så tar det tar en stund, alltså innan den släcks. Så liksom stängningen är långsammare. Som ni ser. Och om ni här ser här så jobbar den. Men så. Nu är det 22 stycken nu. Trycker du där nu. Så öppningen är liksom snabbare. Men stängningen är långsammare. För att oftast har du stängningen här. Till exempel på den här blocket här. Så då hinner du gå upp här utan problem. Tills den stängs. Men när du öppnar så går det jättesnabbt. Så det är perfekt timing. 22 stycken i en hopper. Då går vi vidare till nästa. Och det är ungefär liknande som den där som ni såg där, fast nu har byggt in de här grejerna så att ni ser hur det fungerar i verkligheten. Så här har vi en spak och här är en simplare modell av den där. Det är inte så att trapporna ploppar upp utan det blir så här. Och ni bara går ner och det enda skillnaden är att ni måste hoppa detta blocket upp. Det är enda skillnaden. Och här har använt en spak, så tar du bort spaken så stängs det och det, ja, det man ser inte att det är någonting där. Men man sätter i spaken liksom. Hur simpelt som helst. Och det enda som är på den här är liksom detta. Är det som dras in mot det blocket så aktiverar den och den aktiverar detta och in i blocket där som avaktiverar denna. Och jag går ut hit, tar de här pistolen, det är all rest då som mäter detta. Och det kan ni bygga hur lätt som helst hemma, det är inga problem. För bara det jag har gjort här, ni kan göra den här hur lång som helst. Men 15 är maxlängd för redstone. Så tänk på det. Så gör ni bara så ser det naturligt ut och ja. Då går vi vidare till nästa. Och nästa är en simpel också, det är som det är en helt vanlig sån här. Och den öppnas här och du kan gå in liksom vad du vill. Om du vill gå hit eller du vill gå dit eller ja, vad du vill liksom. Ni kan även ha en gång ner hit liksom så att ni har en stege ner till exempel. Det är liksom upp till er. Och spaken tar ni bara bort så. Så stängs den efter ett tag. Så kan ni liksom bara med sig nyckeln till en spak. Det är en sak du måste med dig, liksom en spak. Här är också samma här. Då händer det så. Tät åker liksom in. Och du kan gå ner till din secret base. Och det kan ni liksom bygga hur ni vill. Samma sak här. Ta vilket trä ni vill men se till bara att den är in till. Alltså en vägg typ. Så kommer det att fungera galant. Det är liksom. Tar du bort den här liksom. Det är ingen som ser att det är någonsin någonting där. Då går vi till sista. Och sista då. Då behöver du antagligen en spade. Eller en hacka. Men jag föredrar spade. Gör det bara så.
Den aktiverar, öppnar en liten, alltså det är jättesnabbt, alltså det går hur snabbt som helst. Så ni måste vara beredda på att gå ner. Så, och det som händer då är att det sitter en sån, en observer under där som känner av att blocket uppdateras liksom och öppnar sig. Och det enda ni gör när ni kommer ut och bara sätter sån, eller så sätter ni bara in den här i ett annat block så att ni kan ha en piston som ja, tar bort det efter det. Så det var 5 stycken Secret Base Entries liksom. Så kommentera gärna vad ni tycker om det. Och nu kommer vi till hur jag har fixat med lite liten skylt här. Och jag tänkte att vi skulle fira in det med lite natt och fyrverkerier. Och ni får jättegärna kommentera någonting roligt där nere i kommentarerna. Och sånt, om ni vill det. Vi ska ha night och sånt där day. Night. Så, det blir lite roligt att sätta på fyrverkerier när det är lite mörkare ute. Så att här har jag satt en enkel sån comparator med sån in där och tänt den. Och in i blocket så kommer det fungera superbra. Som ni ser. Fyller 29 år idag. Och... men det är bara ett steg närmare 30 i alla fall. Inte så jättekul, men det får gå ändå. Men vi har inte gjort så mycket idag, fikat lite sånt där, men jag har mestadels bara spelat ändå, så jag vet inte vad jag ska göra annars. Det finns inte så mycket att göra just nu. Vi stänger av den som inte slösar, för jag tänkte skulle använda den en annan gång. Men dela det tycker jag, och vi ska se här lite. Om vi kan få fram en sån så kan vi ju käka lite tårta. Det kan vi göra. Inte en sån. Äter vi lite tårta tillsammans. Med en kompare på en repeater. Ja. Men i alla fall så tack för att ni kollade och jag hoppas ni har haft en riktigt trevlig dag. Så hörs vi vidare nästa gång. Hi.